Okej, okay. En märklig upptäckt här. Som ni ser finns ju de här på den här sidan. Vänta, ska jag försöka komma lite närmare så ni kan se. Nu ser man nog ganska bra. Ja. Ni ser att jag står helt bakom den här. Ja. Okej. Okay. Och nu kan ni kan se kanske den här ikonen här att jag står bakom. Nu vill jag komma upp på det här lilla blocket. Alltså den här man kan hålla i. Och det är lättare än vad det ser ut. Alltså det här är nog det glitchigaste Lego-spelet som finns. Nej! Här är min mjölk! Ursäkta.